Okej. Okay. Okej, okay, så vad förväntas vi göra? Viggen ska förstöra fartyg och du ska ha fått ett meddelande uppe på skärmen som talar om vad Kapp ska göra. Jag verkar inte ha riktigt fått ett sådant uppdrag. Nej. Utan jag fick ett helt annat uppdrag som du kommer få betala dyrt för någon dag. Alltså om du vill att jag hellre flyger Hornet så är det lätt ordnat. Det är bara say the word. Bara för att jag är så där lite lagom lat så kör jag autostarten. Copy. Ground air supply is now connected. Skyll på Erik. Copy. Air is now supply. Jag är enormt glad över att Heatbird inte har lagt till en autostart på Viggen. För kan man inte starta Viggen och kan man inte flyga. Nej, jag måste faktiskt också erkänna att jag är väldigt glad över att det inte finns en autostart på Viggen heller. Utan jag är väldigt glad över att jag faktiskt var tvungen att lära mig uppstarten av Viggen den hårda vägen. Alltså, klarar man inte av att trycka på 5 knappar så klarar man inte av att trycka in allt det andra som behövs för att operera planet. Å andra sidan, jag kan ju lugnt erkänna att det tog mig 3 veckor innan jag kunde flyga Viggen till den grad att allt var naturligt också. Ja, men så är det ju för allt. Så för alla på, man måste ju värna sig. Alltså, ni kommer ihåg den där sketchen där de säger att det är mörkt som en isbjörns rövhål. Det är ungefär så jag känner om den här platsen just nu. Var är vi förresten? Nu är vi Kobyletti. Det är en plats i Georgien, om du undrar det. Ja, men nu vet jag, tack. Alltså, jag vet att jag hittade den förut, så var i helsike har den tagit vägen då? Är du som taxar, Erik? Ja. Då kommer jag också. Har vi brytpunkt på molnet eller måste jag hitta det själva? Nej, det ska finnas en brytpunkt där. Det är B1. Okej. Okej, där var en väldigt snabb vigg. Fan vad mycket regn det var. Jag taxar ut här. Jag har inga lysen på. Ursäkta. Ursäkta dig. Ursäkta dig. Kommer inte hända. Det är inte så trevligt. Nu måste jag vänta på att du ska inte taxa. Måste jag visst. Jag måste stiga ting. Zon 3. Jag tycker bara om att ha lite fint ljus i min kopp. Kan du snälla slå på dina ljus? Jag försökte göra det, men av någon anledning så fungerade det inte. Jag ska göra ett till försök. Försök inte. Om jag inte lyser på dig så säger jag ingenting. Då får du väl lysa på mig. Det var bara det att jag såg där. Till höger om din rumpa. Har du både internt och externt? Ja, men jag har liksom hittat vart ljusen är, men jag får ingen respons på dem. Ja. Det är det som är det roliga. Jag har liksom slagit på mina taxi- och landningsljus. Jag får ingen respons på dem. De startar inte. Jaså.
LDG and taxi light on är väl ändå. Där hade vi en annan. Jag har en nordbagge i vägen. Då får flytt på dig. Ja, vi har åtta stycken att döda, så jag drar iväg då. Nej, vänta. Jag är snart där. Jag förväntar nu när norrbaggen faktiskt börjar närma sig så. Nu blir det osynlig. Men vad fan, ett alltså jag... Ett spöke i mörkret. Yes. Ah, där hade vi. Två. Det var fel sida, så nu har jag i alla fall navigationslys ombord. Jag parkerar, jag går rakt fram vänster. Så att du kan parkera nära Viggenplanet. Det är sådär jättefint väder, tycker jag. Ja, det är mysigt. Det blir väldigt kul för dig som är en dagjakt är det egentligen. Ja, men jag får väl improvisera. Ja, ska vi se. Så. Så där ja. Tvåan är i position. Nav på. %80. Jag föreslår redan nu att du vrider ner ljusstyrkan på radarskärmen till ganska lågt. Ja, jo. Jag har... jag vet. Där går jag iväg. Roterar. Jag får ställ in. Så nu flyger jag enbart efter dig, så du får se till att hålla bra vinkel nu. Vi ser den vinkeln där. Ja, jag kör 100 meter och sen så går jag ut mot målriktningen. Där. Där, vilken som. 85 grader. Har herrarna en preferens för hur jag ska agera? Vi har AWACS, så du kommer att se fienden när de... Vad trevligt, men då sticker jag upp högre då. Gått ur EPK 1950 km/h. Ja, du är där. Jag försöker få information efter dig. Jag får se hur det går. Om du bara står på autopiloten. Ja, autopilot på. Så. Det här var ju rätt mysigt. Nej. Det är jäkligt svårt när man bara har liksom två ljus som referenspunkt. Ja, nej, det är...
AWACS rapporterar MiG-21 i närheten. Eller närheten och närheten, de befinner sig rätt långt borta, men jag går in i spärrbanan. Om herrarna inte misstycker. Gör jag inte. Nej, det är... Som sagt, jag... Så. Jag låter... Det är du som kör kappen, så du får... Nu är det två samlar. Ta hemskt gärna screenshots nu. Innan jag tappar. Sådär, screenshot tagen. Vad kan du säga? Ska vi gå ner på lågen och släcka ljusen då? Ja. Okej, då tänker jag glida in i detalj. Och vi kan separera med höjd också, så att vi tar... jag kan ta 50 meter. Och så okay. Kan du ta 30. Jag kan ligga lite över. Jag kan ligga runt 70, tror jag. Jag vet inte, vad är lägsta höjd för robot 04? Alltså, ser ni ens? Lägsta höjd för fällning är 50. Men vid anfallet fram tills att man fäller ska man ligga på lägsta. Det är 10 meter, så nu är jag på 10 meter. Om du tar 20, 30 meter och sånt. Så har vi bra separation. Så flyger vi rakt upp i foten. Och sen tänker jag, i verkligheten så hade man ju haft brytpunkten rakt på målet. Så man flugit radiotyst. Med lamporna helt släckta. Och med så vet, radarn tyst och till och med radarmätaren avstängd. Så man inte hade någonting. Och sen när man var inom räckvidd hopp och man upptände radarn. Gjorde en fix och så flöt man. Så flög man tillbaka. Du har fortfarande lanternen på halv. Fast det kanske är bra. Eller, nej, vi kan ta antikollisionsljusen. De är röda. Jag har mitt antikollisionsljus på. Bara för säkerhet. Så det är inget man kommer se på avstånd. Så om du slår på det så kan jag i alla fall se lite grann vad det är. Jag ser inte någonting. Nej, det är kolsvart. Kollar man på F5, så ser man lite grann, för då har man här på månljus. Nu är det så trippigt väl att... Man ser inte. Ska se om jag inte kan ta ut kursen lite mer i spärrbana. 3, 4, 6. Jag har inte fått upp dem på radarna, men jag ser brytpunkten. Jag kör radiotyst fram tills... Ja, vi ser 30 meter från målet. Och då blir upp. Så på radarn pekar ut rätt håll, så skjuter jag. Jag tänker föra dem... en i taget, och det var... före valet. Jag kör nog på det, så kör jag hem och hämtar nya. Ja, alltså jag brukar gilla att följa dem en och en, för beroende på hur målen är lagda så kan man liksom peka dem åt olika håll. Och höja chansen att man träffar två separata mål. Okej. Okay. Men det gör egentligen inte så skillnad. Nej, jag testkörde förut och då så träffade jag ett separat mål, så att... Det roliga var att när modulen Viggen var ny, då var det en massa klagomål på att ja, men mina robotar träffar inte, de går bara i vattnet när fartyget, så har de glömt att ställa in det enkel, liksom. Mm. Eller grupp. Det är viktigt.
Det jobbiga med robot 04 är att man måste vara noga med att ställa in rätt mod. Så om det är en grupp ska man ha grupp, om det är enkel ska man ha grupp. Om man inte vet om det är grupp eller enkel, då kan man ta enkel, för då kommer den bara låsa på första eller tre. Men då kommer man inte träffa två olika mål om man fäller två stycken. Overlord rapporterar MiG-21:orna är i patrullbana på väg mot fartyget. Sådär, 50 km. Jag ligger på strax under det. Dumpa tank. Från brytpunkten, det vill säga målet. 38 mil. Nej, 20 meter mer. Ja, samma här. 36. 37. Det är 36. Jag stiger till 60 meter vid 3 mil. Dubbelkollat allting rätt. Tally MiG-21. Jag fick in dem visuellt innan någonting annat intressant nog. Fyra MiG-21 flyger högt. Faktiskt rakt på väg mot er. Jag ska se om jag kan få dem att inte bry sig om mig ett tag. Det vore bättre om jag kunde köra nattjakttaktik och bara smyga mig på dem istället. Lastfeld. Kan vara röjd. Den här killen släckte precis positionsljuset. Man ser fyra eld. Fox 2. Strålar. Splash 1. De fäller facklor. Jag kollar på det. Jag ser bara fyra ljuspunkter. Det kommer faktiskt att två minnen. Vad kommer nu? Full träff. Varsågod, grattis. Och dina går mot två separata. Jag träffar en. Och en verkar ha missat. Ja, en var då? Mm. Ivan Drago och Vladimir Putin fick vi. Gör om det rätt. Så har vi två gånger. Oh crap, jag hade glömt en rätt viktig detalj här. Så.
Intruder Fox 2. Den här känslan av att jag borde hålla lite bättre koll på mitt bränsle. Ja, det ser ut att läcka lite. Det är kondens, men jag menar... Nej, det kommer ur vingen. Jag läcker inte bränsle. Erik, visst läcker den bränsle ur vingen? Det ser ut som röken kommer från ena vingen, ja, och det är lite hårt. Ja, det räcker både bränsle och svart. Det kan vara hydraulik, men det är förmodligen bränsle, för det här är bränsletank. Alltså jag har för mycket bränsle för att det ska vara träffad i bränsletanken. Det är hydraulik som läcker. Jag har tillräckligt mycket för att hålla den här jepparna upptagna ett tag till i alla fall. Jag kör full fart hemåt. Ja, vi är RTB så du kan ju... Jag orkar inte vänta. Men man har sagt att ni behöver vänta. Nej, vi har ju vårt jobb. Splash! Fick 21. Splash! Fick 21. Eller inte splash, jag sköt. Jag fick in träffar, men inte tillräckligt för att åka ner på marken. Tillräckligt för att han inte ska vara delaktig i striden i alla fall. En kvar. Den här killen har stallat ut. Vad trevligt för honom. Tack för att du fällde facklor. Jag hade inte sett honom om han inte gjorde det. Åh, herregud. Jag älskar att han bestämde sig för att svänga skarpt uppåt när han flög i 200 knopp. Det är 25 grader.
Och så tände han EV-kod också. Smart kille. Fan! Så kan man ju också göra. Jag vill inte. Svar ja, jag flög för nära. Alltså det är som är problemet med FN på lockdraftet, han ser ju ingenting. Jag tycker att jag såg tillräckligt mycket, jag fick 3 Ving 21 i alla fall. Skjuter ut mig. Så se era landningar då. Jag kommer väl landa någonstans i havet, så. Ja, jag ska se om jag lyckas sätta en ny landning. Jag kan inte bekräfta att jag fick träffar på den sista MiG-21, men det ser faktiskt ut så.